Tingsryds bekantingar då i Robin Karlsson och Gustav Olhaver. Det är en tripping situation. Det blir ingenting. Och 2 mot 0 Örn Fladeby. Ja, vad är det som händer här? Kristianstad blir ruskigt irriterade när det blir 1-0 efter det att Kristianstad vill ha en utvisning. Åkesson. Och titta här på plockhandsgräddningen. Fredrik Dichow. Vilket läge för Tingsryd. Men vilken räddning ifrån ligans statistisk bästa målvakt. Lindelö. Elvenäs. Och skott i mål. En styrning. Det är Tallberg där framför. Som firar 2-0-målet. Skottet kommer ifrån blå linjen. Daniel Örn mot Fredrik Dichow. Örn, nej. Där har han täckning. En sånt där Max Werren och avslut för att prata SHL. Det var tänkt så. Och nära att bli på det viset också. Hela havet stormar. Lundegård. Och titta på Dichow! Reinhardt. Och här är Kandregård. Jesper Kandregård! Han jublar. Är det mål? Kandregård har gjort sitt första för Tingsryd. Ja, det är försiktigt firande. Och det ska kollas till ifrån domare Wessner. Dumt mål på isen alltså. Och nu ska det granskas. Jesper Kandregård. Ja, han verkar ju så säker. Går gärna raka vägen. Dahlström, en ny puck på mål. Och vad tar den här vägen? Och det är inte alls långt. 8 sekunder kvar i 5-3. Hjelm. Man blir väldigt långa här, trots att man är 2 spelare mer. Nu är det 5-4. Spena skottet kommer utanför. Och så studsar pucken in. Ullman, alltså i pucken framför målen, nu är det öppet och så är den pucken inte inne. Här ja, kollar vi också. Det ser ut som att den där klarar sig faktiskt. Och man lyckas vinna på bortaplan i Scania-rinken och man gör det med siffrorna 1-3. Kristianstad vinner. Då kommer ni tillbaka lite sent men i alldeles rätt tid. Där kommer skottet från blå igen strax utanför. Och nu bygger man faktiskt till möjligheter för att kunna reducera den här matchen. Och det gör man ju. Här får man hål. Jag tycker att man arbetar sig till en reducering här på ett bra sätt. Ja, det där gör han bra. Och så kommer nästa skott ifrån ingenstans. Han skjuter när han är som mest skymdig Dichow. Och Asplund i målskytt och då är det kvitterat. Ja, det kändes som att hela läget höll på att rinna ur sanden efter att Norbäck. Oj, ribban! Här är en vändning. Här är en 2-1. McMaster. Han prövar på egen hand och kommer till mål! Kärle McMaster kvitterar till 1-1. Det är ingenting egentligen så skapar man en 2-1. Vi ska titta på Manberg. Han är så trött. Han orkar liksom inte driva kassen utan han smyger och försöker släpa här. Vänder det för hemma laget. Ågård. Master. Ah, bryter in. Ågård det där. Och Dichow har pucken. Motorspelarna ser pucken inne. De jublar.
ska ringas på det. Det ska ringas på det. Frågan är om pucken över linjen. Ja, det är också de väldigt fräcka modusspelarna som försöker lura på det här domare, motståndare och publik här. Men vi ska se på... Efter kontakt med situationsrummet kan vi se att röd spelare stör målvakten därav. Hej mål! NNC-en. Bernat. Han kommer till skott. Tog den i målramen. Wahlberg. Och så kommer den i stolpen! Dichow släpper returen undan utav Gran. Han ut pucken. Han får inte den. Nensén. Är det läge för Woods? Håller i, håller i! Och gör mål! Randy Woods 2-1! Ja, titta. Det finns knappt luft att få. Och det är ju ett bastant grepp och tryck man ska. Nensén. Och så läge för Berna. Och den tar också i målramen. Karlsson. Lämnar över till Hasan. En bra passning och utsidan målburen från Bernhardt. Mycket bra spelat. Jelisejevs. I varje stolpen! Anfallet. Max Lindholm, poängkungen i AIK, driver upp detta tillsammans med Heinerö. Max Lindholm, hårt uppvaktad av Karlsson. Windler testar. Heinerö vinner andra pucken. Och vad blir det då av detta? Windlert får ett nytt försök. Heinerö håller kvar. Vännenborn parkerar framför offensiv målbur. Bra fart på Filip Bratt. Bratt släpper för Vännenborn. AIKs bästa sekvens i matchen så här långt. Heinerö med läget. Fort i nästa högsta serien. 5 poäng på 6 matcher. Och här kan närmast från spel i finländska Kalpa. Men har ju... Men mycket kvar. Holmkedjan inne. Semjonov som gärna gjorde AIKs enda mål i senaste matchen. Som ju var den första efter årsskiftet. Här då. Oskar Nord. Målmedvetet här från Karlsson. Magnusson. Och pucken ligger för mål. Tredje länk. Här är ju Vännenborn och här. Se om AIK kan få lite mer rätsida då på detta. Läget för Erik Jord. Sättkom testar. Vidare till Anton Holm. Och vilket läge han får. Nätkänning, men i form av främre burgaven för Oskar Nord. Med den ena powerplay-uppställningen. Magnusson. Vännenborn i samarbete och här finns Bratt och här finns Heinerö och framförallt Frederik Dichow. Erik Hjort. Bra spel av AIK. Weigel som gärna söker den där passningen. Hjort och 1-0 till AIK. Malte Sättkov. 23 i förra veckan. Weigel, Hjort som därmed har gjort poäng i Hockeyallsvenskan och Sättkov. Otagbart även. Sam Marklund kommer loss och går på eget avslut, men Sam Marklund helt ren med en av Hockeyallsvenskans allra främsta burväktare så här långt. Han assisterade till ledningsmålet. Oskar Nord får till en offensiv tek. Erik Hjort på backplats. Holm framför mål tillsammans med Nord. Holm glider ut vid höger tekningscirkel och nu in framför mål på nytt. Semjonov i vänstra cirkeln och pucken i nät. Nummer 1 över det. Situationen igen. Semjonov här. Weigel direkt till Nord som hittar rätt. Pucken över linjen. Möjligen via klubbor. Testar. Och pucken ligger lös. Oskar Nord, senaste AIK-målskytten i matchen där framme bland annat. Lindholm testar på nytt och det blir farligt.